Ja, det var egentligen min sambo Loke som var sugen på uterum. Han hade väl sett det när vi varit hos kompisar och så vidare och tyckte att det var väldigt trevligt och vi suttit där på kvällarna. Och jag hade inte reflekterat så mycket över det, men han var väldigt påstridig och ville ha det uterummet och jag är väldigt glad att han stod på sig. Jag hade en inspirationsbild som jag hade hittat på ett svart uterum. Det var betonggolv och det var en betongbänk och grejer. Det var väldigt kargt. Det var ett ganska kallt uterum men med mycket grönt och jag tyckte det såg jättetrevligt ut, så det var väl inspirationen. Ja, vi hade ju siktat in oss på ett mörkt uterum. Och då så googlade vi och så kom vi till Skånska Byggvaror och där var det ju jättebra kvalitet till bra pris, kände vi. Och då fanns det ett antracitgrått uterum där och då slog vi till på det. Ja, det var Loke som byggde uterummet. Han byggde stommen och la taket och la plåttak och vi isolerade lite under altanen och även i taket. Så han gjorde det mesta själv, eller han gjorde allt själv, gjorde han. Och jag har målat lite. Resultatet blev ju kanonbra, vi är jättenöjda och vi har använt det här rummet varje dag i sommar och ätit lunch och middagar och även suttit här på kvällarna sent. Och det är ju fantastiskt att man kan öppna upp det och reglera värmen lite som man vill med de här skjutpartierna. Absolut en 10. Över förväntan faktiskt, så en stark 10. Vi är jättenöjda med utrymmet. Det är superbra.